Jag är aldrig orolig när jag kör, men jag kan bli rädd. Jag behöver typ bli det. Jag tror den som vinner är den som vågar pusha den här rädslan och vara i ingenmansland mest liksom, och längst. Eller den som blir bekväm med att bara kunna vara där. Och där går ser vi starten. att Jesper fick en otroligt bra start här och är den som kommer först in, efterföljande Joel Marklund. Det var det här han var orolig för. Men det är Joel Marklund som har tagit sig om Pellief. Och nu får vi se om han kommer kunna lyckas det efter långrakan eller om den där Honda. Där är det någon som är omkull. Aj, aj, aj. Ja, isracingen, vi använder det jättemycket som komplement, alltså som träning. Det är typ det närmsta skulle jag säga man kan komma för oss. Sen så har vi ju liksom 4 månader och vi kan åka, det är banor på varenda sjö. Det gäller bara att de plogar. Det är en enorm fördel att ha kört på is för de som tävlar. Just den här känslan att du åker motorcykel hela tiden, så du har det i ryggraden när du kommer tillbaka till asfalten sen och ska ut och åka. Du sitter där, du har inget uppehåll. Sen spelar det ingen roll hur fort det går riktigt, utan det är bara att du ska åka på en cykel hela tiden så du får känslan, den ska bevaras hela tiden. Så det blir lika seriöst, lika allvarligt, det är lika hårt och det är nästan att det är farligt inte. Men det är minst lika hårt och folk chansar hej vill för man tycker fan det går inget fort här, det här kan man ju inte göra så illa. Och sen är det så jävla roligt. Jag tycker det är grymt att gubben är med och kör. Han behöver det. Det var så länge sedan han körde racing på riktigt. Isracing för billigt, det är ju det enda han har kvar att tävla. Och han är först på en gång och ska tävla. Även fast han inte hänger med så ska han ju tävla hela tiden mot oss. Så är det ju bara. Det går inte att hänga med dem, men man åker med en stund och sen försöker och åker man lite snabbare. Sen kraschar man och sen är det bara att resa upp igen. Alltså jag skulle säga att isracing och andra komplement är typ det är avgörande. Eller alltså om du inte har det så då kommer du inte kunna prestera under sommaren. När vår faktiska säsong när det gäller liksom. Om du har bara suttit på soffan eller gått till gymmet, då är det off. Nej, men idag är det bara 4 gubbar på närmsta polarna egentligen. Vi var tvungna, alltså jag tänker alltid, någon träning är bättre än ingen. Så är det alltid. Det är vår försäsongsträning. Och nu får vi ta vara på de sista helgerna. Isen var idag, det var fan inte tjock. Det kan ha varit 10 cm, 20 som tjockast. Fan, då började vi köra vid 9. Fick ihop 10 schyssta, 12 varv kanske. Nu kommer Pellief. Hur länge kör vi det här då? Till mars, januari, februari, mars, början av april. Men nu är det 10 grader och sol. Men det är det här som är skönt. Skönt väder, men ändå is. Jag tänkte, vi gör det här på morgnarna, asfalt på eftermiddagarna. Ja. Så
Det här är egentligen sista. En helg till kanske. Men du ser, det är inga här mitt ute på landet. Det är vi. Tappra. Jag drar. Rör sen. Fan Jeppe. Han bytte från Kawasaki till BMW. Och för Jimmy var det en jädra kick alltså. Jag tyckte det var jättespännande. Jag har jobbat jättemycket med BMW förr så jag vet ungefär hur den hojen fungerar och hur tekniken är på den hojen. Men jag tyckte det var jättespännande att hålla på med det för jag vet att den är en bra hoj. BMW kommer ju med en ny motorcykel till år och vill då satsa på oss. De vill ha ett nytt team, 2 snabba förare och vi var de 2 lyckliga. Det är lätt att vara kaxig men jag tänker vi i teamet ska veta 2 och jag kommer veta. Det är målet sedan långt tillbaka. Kawasakin hade jag väl egentligen aldrig samma självförtroende egentligen. Lite svårare motorcykel. Varje hoj de är olika. Kawan var också en fin hoj men det passar inte riktigt Jimmys stil. Men BMW den gör det. Han tyckte att den där Kawasaki gick bra. Den går jättebra. Och Jeppe som han åkte med ihop, han åkte hur fort som helst på den där och varit svensk mästare. Men för Jimmy var det så fort det bara gå fort. Då kändes det som en buss att köra in i svängarna. För den passade inte honom. Det är inget fel på motorcykeln. Det är en kanonhoj. Men den passade inte hans körstil. Så han satte sig på BMWn. Från dag 1 så åkte han ju fort han gjorde på Kawasakin direkt. Nu är jag hemma hos min teamkollega i hans garage. Står här med bägge hojarna. Han står och dricker en kaffe. Se tja Freddan. Tjena! Nu börjar egentligen det roliga. Nu håller vi på att plocka ihop hojarna. Fått alla saker. Vi har strippat hojarna redan för 2 månader sedan. Börjar ner till 0 i princip. Bara ram och motor. Den här sporten är väldigt dyr. Det krävs mycket timmar, mycket engagemang och väldigt mycket pengar. En säsong för oss går på 1 miljon och vår motorcykel färdigbyggd kostar 600. Totalt pratar vi, det är 25 kilo som vi bantar ner, skalar av nu. Då skulle jag säga största delen är avgassystem, fälgar självklart och sen kåpor och elektronik. Nu allt som lysen, allting försvinner liksom. Bara för att få den mycket mer lättkörd. Göra allt handlar hela tiden om att få den så lättkörd som möjligt. Och så snabb såklart. Men ju lättare blir det att åka fort. Så det är det vi håller på med egentligen. I hårda drag. Alltså som det ser ut nu startfältet för oss i Superbike så är det... Vi har ju alltså från eller förare som kör VM idag. Förare som har kört VM. Så startfält topp 10 för oss. Då du kan inte komma med en... Du kan inte komma oförberedd och du kan inte komma på en standardhoj och tro att du ska vara med. Utan nu, då får man lägga, det är tid och pengar för att vara med. En vanlig racehelg i Anderstorp till exempel, då med alla däck kostar det cirka 30 000. Menar jag då att då ska han ha råd att lägga på nya däck och åka ut till alla tävlingar. Det gör ju inte Jimmy, han åker på begagnade och kör med dem i början då för att vi har inte råd med det. Men alltså ska man kunna ta steget upp då måste du ha nytt hela tiden. Är det en billig sport att hålla på med? Det är en definitionsfråga. Han kunde ha knarkat. Och då är det jävligt billigt det här. Det är dyrt. De flesta pengarna kommer från sponsorer. Och sen lägger Jimmy 100-120 000 i egen ficka. Och jag lägger kanske 50-70 000. Jag vet inte riktigt. Men han lägger allt han tjänar på det här. Alltså du måste lägga timmarna på sponsorer. Det
Det är det som krävs för att jag ska ha råd att göra det här. Först måste du ha ett fabrikatmärke som är villig att supporta och stötta dig i det du gör och tro på dig. Det är väl den stora biten. Men du måste ju fortfarande ihop med... Jag klarar inte av att spara ihop pengarna till resterande säsong, utan jag måste få hjälp av många fler sponsorer som är med och stöttar och supportar. Ända sedan jag var liten så vill jag vara bäst. Jag vill bli bäst och att alla ska veta vem man är. Jag vill vara med i de där jävla historieböckerna. Så har jag alltid varit. Och sen så, nu har jag bara snöat in på att jag vill se hur långt jag kan gå. Hur bra kan jag bli? Och det är det som driver mig. När jag står där på startlinjen, starten går, lamporna tänds. När man hör motljudet så tänker jag bara att idag vinner det. Idag är din dag.